Hur kan man räkna med 10-potensen? Det finns lite olika sätt. Det ena är att man skriver ut vad det här blir. Det är ett sätt. Så 100 gånger 1, 2, 3, 4, 5 gånger 100 000. Dela på 1, 2, 3, 4. Så. Det är ett sätt. Och sen så stryker man lite nollor då. 1, 2, 3, 4. Så då blir det alltså 1000 delat på 1 som då är 1000. Ett annat sätt är att man räknar med 10-potenserna. Att man börjar med att titta här uppe. Vad blir det här? Jo, det såg vi ju sig vad det blev här. Men 10, det finns en regel som säger att när basen är samma så kan man bara addera exponenterna. Så det här blir 10 uppåt med 7. Och sen har vi då fått 10 uppåt med 7 som vi delar med 10 uppåt med 4. Och då finns det regeln som säger att när det är division och basen är samma så är det att man subtraherar exponenterna nere, man tar minus alltså, så blir det 10 uppåt med 3. Och då ser vi ju att svaret blir samma 1000. Så här är två sätt att räkna med det. Det går ju betydligt snabbare att räkna med exponenterna, skriva ut alla nollorna. Då är det ju troligt att man glömmer siffran någonstans. Här är ett annat exempel. 10 uppåt med 6 gånger 10 delat på 10 uppåt med 5. Då börjar vi med att fundera på vad står det här uppe fast det inte står någonting. Det står alltid en etta. Så då blir det lika med om vi först bara räknar täljaren så blir det 10 uppåt med 6 plus 1. Delat på 10 uppåt med 5 så blir det 10 uppåt med 7. Delat på 10 uppåt med 5. Och sen blir det då en subtraktion av exponenterna. Så 10 uppåt med 2. Tittar vi på ett annat exempel. 10 uppåt med 6 delat på 10 uppåt med 3 gånger 10 uppåt med 2. Då börjar vi med nämnaren istället. Vi håller kvar täljaren. Och så räknar vi nämnaren först. Att då blir det 3 plus 2. Så blir det 10 uppåt med 6 i täljaren delat på 10 uppåt med 5 i nämnaren. Så räknar vi ut det här då. 6 minus 5 är lika med 10 uppåt med 1. Så då man kan skriva som 10 bara. Och sen ett fjärde exempel. 10 uppåt med 3 gånger 10 uppåt med 6 delat på 10 uppåt med 4 gånger 10 uppåt med 2. Då börjar vi med täljaren. Detta blir 10 uppåt med 3 plus 6. Så gör vi likadant i nämnaren. 10 uppåt med 4 plus 2. Lika med 10 uppåt med 9. Dela på 10 uppåt med 6. Så räknar vi ut det. 10 uppåt med 9 minus 3. Lika med 10 uppåt med 3. Alltså 1000.